Som en romantisk engelsk park. En stil som efterliknar det engelska beteslandskapet. Med hus vid sin etablering och gynnas därför att växa upp i betesmarker, ofta i skydd av taggbuskar. I sväm- och sumpskogar efter skog. Något som var spännande och populärt på 1800-talet var exotiska träd. Plantera, gör den sista slutliga planteringen här. Det gäller att lägga jorden rätt nu också, på rätt ställe. Ska vi ta ett spadtag till? Det gick ju bra. Jakob och Johan, kan ni backa lite grann så att vi får bättre bild här? Tack. Så, ja, bra. Nej, då får vi vara nöjda så. Tack så mycket. Nu är den kungliga eken från Kalmar län planerad. Och en stor applåd. Men... ett stora träd försvunnit. Nu på senare år många almar på grund av almsjukan. Och bara i stadsparken har vi tagit ner ett tiotal träd de senaste åren. Därför känns det extra bra idag att plantera en skogsek som blir flera hundra år blommor. Och på hösten, innan det är dags att göra ordning för på vintern, bjuder vi in allmänheten att plocka dessa blommor, något som är mycket uppskattat. De senaste åren har vi anlagt nya planteringar och planterat en hel del träd. Men det viktigaste, det är den dagliga skötseln som Henrik, Johan och Anders tar hand om. För 500 år... Varsågod, drottningen. På rätt ställe. Nu ser vi till att det blir en stor, vacker, ståtlig ek som under 400 år kommer stå här. Tack och ytterligare applåd. För nu är eken både planterad och vattnad. Tack för hjälpen. Nu ska vi be också under jakan ek vi precis nyligen har planterat. Jakob. Och Jakob vaktar på sig. Så, tack. Och vi lyfter av täcket också. Titta, nu har, och på skylten står det här just om vad det är för ek vi har planterat här. Tack, då har vi ju invigt vår ek från Kalmar län. Vi får ta ett par steg bakåt nu. Som sen kommer vi ett par steg bakåt här, snäll. Nej. Ja, det är det.
kommunstyrelsens ordförande, kära invånare i Kalmar stad och i länet. För jag förstår att ni finns där ute i länet och är med oss här på torget. Jag vill förstås börja med att tacka för det fina mottagandet idag här. Drottningen, jag gläds över att vara, ska vi säga, tillbaka i Kalmar. I denna vackra stad på detta storslagna torg, omgivet av vackra byggnader från 1600-talet. Vi är ju ofta här i länet, men lite oftare på, så att säga, på andra sidan Kalmarsund. Länet har förstås präglats av närheten till havet och sjöfarten vid sundet. Ni har ju en sjöfartsskola och sjöfartsmuseum. Och här förliste regalskeppet Kronan utanför öländska kusten 1676. Det var kanske inte så storslaget, men själv minns jag SS Brynhild, fartyget alltså, som jag och mina systrar färdades till Öland. Vi steg på båten i Stockholm och kom fram till Borgholms hamn ett dygn senare. Ja, och då visste vi att det här långa, härliga sommarlovet låg framför oss. Numera kommer vi över bron, men ändå tycker jag att den här känslan finns ju alltid kvar på något sätt. På Öland har min familj och jag kunnat umgås och koppla av mer än kanske någon annanstans. 2023 är ett mycket speciellt år för Sverige och för mig personligen. Det är 500 år sedan Gustav Vasa valdes till kung. Och just Kalmar har faktiskt en central roll i denna del av Sveriges historia. Här utkämpades några av de sista striderna innan Gustav Vasa kunde överta makten i Sverige. 1523 alltså upplöstes Kalmarunionen och Sverige blev en självständig nationalstat. Det var självklart en dramatisk tid, våldsam och turbulent. Men sett i backspegeln var det början på vårt moderna Sverige. Och det är värt att fira för alla svenskar, nya som gamla, från norr till söder. Drottningen, jag har uppmärksammat detta dubbla jubileumsår genom att besöka Sveriges samtliga län och 21 länsresidens. Och idag är det här i Kalmar. Som jag nämnde är det också ett jubileumsår av lite mer personliga slag. Om man tänker efter, Ölandsbron är ungefär lika gammal som min tid som statschef, 50 år. Och jag var faktiskt med och invigde bron 1972 när jag fortfarande var kronprins. Och 1973 efterträdde jag min farfar Gustaf VI Adolf som kung och Sveriges regent. Ni ska veta att resorna och besöken runt om i landet har varit en av de
mest givande uppgifterna för drottningen och mig under det gångna året. Och det är det, ja, det är det faktiskt fortfarande. Att få möta, som nu, er och höra lite om era glädjeämnen och också utmaningar förstås. Här i länet pågår utveckling och produktion på högsta nivå. Och industriföretag som står sig väl i den globala konkurrensen, inte bara på grund av sina produkter utan också för sina miljöinsatser. Linnéuniversitetet är ett ungt universitet som ger regionen möjligheter att arbeta med entreprenörskap och innovationer på lite ett nytt sätt. Och möten mellan universitet, näringsliv och samhälle föds det spännande och nyskapande idéer. Innan vi kom hit till Stortorget besökte vi Stadsparken där jag planterade en ek. Eken har ju en, som vet, ett rejält rotsystem, både brett och djupt. Man kan tänka på, ja, man kan tänka på samhället som en ek. En knotig och vilt vuxet. Vår historia är rötterna. Det som håller samman. Upprätt när det stormar. Och ger näring till utvecklingen. Och det är en rötterna. Det är en fin bild att tänka sig att rotsystemet då sträcker sig ut över hela landet. Överallt syns spåren av det som varit, det historiska, även här i Kalmar. Och det är någonting att tänka på och begrunda. Så med det ordet vill jag tacka för att ni kommit hit idag för att fira tillsammans med oss. Tack för idag och ha en bra dag. Tack. Jag har varit med och jobbat med Lego Brickmakers Castle.